klämma ner dem. Det här ramlar typ på en dag. Jag menar, tittar de köper gamla traktor och en jävla pansarvagn från 83. Herregud, Göran Persson kör ju runt i mer bepansrade bilar på fritiden. Men jag börjar göra något annat istället. God fucking dammit! Vi skulle kolla hur produktionen går och repare. Ja, det tog över allting då tydligen. God dammit, det går så långsamt. Vi kör basically på fart 4 bara på grund av att det är så mycket soldater som måste uppdateras hela tiden. Vi är för tjocka, vi är för stor nation. Vi får igång hamnen i alla fall så vi kan klämma in de extra arméerna. Vi börjar i alla fall fabricate här. Goddammit, det var ju någonting viktigt jag tänkte på. Kazakstan kommer jag troligtvis inte kalla in för de kommer kollapsa. Men det hade varit roligt för kanske jag kan sno Kazakstan efteråt det. Goddammit, ni får... Oh god. Tar vi över det ryska imperiumet så kommer vi få ett jävla töl i gräns att försvara. Det vill säga hela Ryssland. Ineffektivt. Alla vill ju kärnvapenbomba och de är ju bra på det också. Men samtidigt om det blir ett World War så kommer de ju inte bomba på Occupy. Jo, det kommer de också göra. Jävlar vad, men vi kommer behöva flygplan för att kunna ta över hela världen. Fan, vart är Merkel när du behöver henne? Goddammit, vi skulle ju varit kört Tyskland och kört One Europe. Ja, German legacy, no nationalism. Men då fan har ni blivit nationalister. Who are the fucking guest? Portugal mobilized. Oh my god, tänk om vi också kunde ha... Nej, fan, vi ska inte free trade. Vi har ju basically researchat allting på den här sidan jordklotet. Vi får börja avresearcha saker. Bara för att komma ikapp med det. Det är som när du tar upp en gammal bok nu vi får göra. Ah, grej, vi har redan kommit på allting här nu då. Så vi får väl läsa igenom en musikbok från 1700-talets mitt. Och ja, du kan bli avrättad och straffad och händer avhuggna ifall du använder dragspel. Det står nämligen i den här boken. Du måste ju följa lagen nu. Cape Vrede, jag ska ta dig i Ryssland efter att jag tar landet där nere då. I hopp om att vi kommer att ha tillräckligt med soldater. Vet du vad? Vi kan nog ta det. Men det är inte det som är bekymmer. Hur med supply? För annars så bara fyller jag på den här legit med mer soldater. Du, vi kan dubbla den här och faktiskt se till att vi tar den här med. Ni används inte till någon form av nötta när ni står där. Ni är helt jävla inkompetenta. Du ska hit och göra ordning och reda. Gå hit med dig och hjälp till här. Det finns resurser för att hålla dig i liv. Jag tänker inte förlora mot någon liten jävla Mambo Jambo-armé här. Det ska vara Tarzan Boys och inget annat. Ja, titt. Goddammit. Redan resursbrott. Oh, fuck. Men vi har inte ens kommit fram än. Ni kan ju inte börja klaga redan. 420 kärnvapenbomber! Åh, ja. 420 nukit. Går vi upp i befolkningen eller går vi ner? Jag tror faktiskt att vi går upp i grund av att produktionen har basically varit obefintlig på den senaste tiden. Det är ju också därför vi inte producerar 1 miljon åt gången. Så vi har faktiskt gått bak sen vi började. Ups! Det var inte meningen att döda alla de människorna. Bli färdig med tillräckligt med dret här nu så vi kan hoppa på Ryssland. Framförallt de här jag är mest intresserad av. Så klämmer vi in dig som en extra armé här uppe. Och så börjar äter vi upp Ryssland på en halv någon sekund. Vi får då komma ihåg att vi ska ha en flygbas som är aggressiv. Så att vi kan släppa snabbt kärnvapenbomber på dem och få dem att surrender. Så direkt efter det här, efter vi har åter upp det här landet så börjar vi fabricate på ryssen. Då är vi committed till den här insatsen. Vi har ett land här som inte tror på Karl den 12:e. Det är 16, 18, whatever. De tror inte på gubben som sitter och som har varit död ett par år nu för grund av att det gått så många år. Men de tror inte på det vi vill att de ska tro. Vi tror inte på det, men vi vill att de ska tro på det. Och bara därför de inte tror som oss så betyder det att de är inte med oss. Och det är konflikt och det går vi inte med på för 5 år. Skott i båda knäskålar. Ett böldträ i bakhuvudet. Och sen kastar ner dig i ett badkar full med döda sniglar. Ooh, bättre vapen. Oh god, nu måste vi börja uppgradera allting. Men det lär inte vara bekymmer. Hey, vi kan ju faktiskt drämma igång med allt det här nu därför att vi ligger så nära. Oh my god, det här kommer att göra så jävla ont när vi skjuter på dem. Okej, jag vet att det där made sense, men... Nature, det kommer inte göra ont när du skjuter på dem. Det kan bli kiklas. Ja, vi kan inte uppgradera vår nya AK. Improved anti-air, varför skulle vi... Vi har ju ingen anti-air-produktion. So why the fuck would we... I don't know. I'm stupid. Vi har börjat ramla ner på det här ännu mer. Det är bra därför vi börjar köra iväg med det där. Konvojer producerar vi fortfarande, vilket jag inte vet varför. Vi... Det är inte som att vi använder dem. Troligtvis bör de vara nedsköten 90% av tiden. Ni måste fan känna att ni klarar av det här, annars är ni fan en skam. Här kommer jag och skickar ut nyfödda barn till att visa att de har rätten att få amme i Sverige. Genom att skicka ner dem till Afrika då.
Och så klarar ni inte ens av att kunna bo i ett område med en mangofrukt per 1000 kapital. Skamfläck. Det var värre på min tid. Då gick vi 17 mil enkel resa i 7 meter snö och det var 49 minus och du var tvungen att vara glad bara att du fick ha en strumpa på dig på ena foten. Ja, och det var med alla vargar och världskriget och att Hitler stod och pekade fingret åt dig medan du gick dit. Ja, det var bättre förr. Fan, jag tror att det skulle fungera. Jag tror att det skulle bli riktigt bra gammal, grinig, irriterande gubbe. Oh, ja. Min farbror Sassan, det stämmer ju inte. Du börjar mytta som vanligt, ditt jävla rövhål. Vad fan säger du, pojk? Vem har lärt dig att säga rövhål? Ja, det var du. Oh, yeah, you're right. Fuck. I'm such an idiot. Improved anti-air upgrade number 2. Pogkämp, jag vet att ni inte har rå vissa provinser här, men världen kommer att överleva utan er. Jävlar vad tid det tog med er smart camo. Men jävlar vilken defense ni kommer få. Det betyder att det kanske dör lite mer. Och nej, vi måste uppgradera våra submarines igen. Fast vi uppgraderar den inte, vi bara bötter ut en ny version eller någonting. Hallå, jag började väl justify här för 20 år sedan. Varför är det inte färdigt? Jag har ju väntat minst en halv. Vi har kommit halvvägs. Åh, World Ten. Det kommer ju hinna bli världsfred innan jag kommer att hoppa på er. Vad fan är det här? Det vill vi ju inte på några omständigheter. Usch. Världsfred. Disgusting. I would have nothing to do with that. It's a parasite which must be purged. Kläm dig in i den där. Det är bra. Fyll på den så kommer vi sen använda det som en extra med på ruski buski. Måste fortfarande komma ihåg den här lilla delen då. Fan, polackska bygger ju till och med upp gränserna. Det var som när jag byggde dem här i Värmland. Vem fan har byggt fort här? Ja, just det var ju jag. Jag spenderade så mycket av statens pengar att jag inte ens vet vad det är på längre. Det är väl en sån vikingregering ni vill ha. Fucking vikingpartiet 2025. Det är inte ens val då har jag för mig. Det är väl bara på jämne tal. God fucking, men är inte det jämnt tal? Eller va? Nej. Nej, det är ju inte. I'm fucking dumb. Jag glömde bort vad definitionen av ett jämnt tal var. Fuck man. Oh my god. 2, 4, 8, 10. Nej, 10, jo 10. Nej. Det blir lite ojämnt tal. Am I stupid again? Jo, det är 10. Men varför inte 5 då? Jo, men det... Fuck, jag har helt glömt bort. Det är ju inte 3. Och det är inte 5. Ja, just det, nu vet jag hur det fungerar. Okej, okay, I'm a stupid. Don't look at me. Don't give me those poppy eyes. God damn it. Hey, smart camo. Vi kan egentligen gömma oss för våra eget initiativ längre. Improved exoskeleton. Vad fan säger det? Vad fan, hi på. Vi har ju inte en enda jävla marines för tillfället vad jag vet om det. God damn it, kan vi bara få döda? Varför ska det lagga så mycket? Ja just det, jag vet varför. För det är inte nog med att vi ser vår armé nu. Vi ser ju varenda jävla armé i resten av Europa. God damn it! Feels bad man, with the nuke. Är du, Italien förresten. Du är med i NATO, du kan stanna i NATO för du är min kompis för tillfället. Tillfället. Har du tillgång till kärnvapen? European Union med. Öj, vad fan, de har ju buffat den här skiten. What the fuck? Jag visste jag inte. Eller Merkel som har gjort någonting här nu. Factory outputen är ju mer. Oh my god, den skulle nästan jag vill ha. Samma minus på daily political tror jag. Men justify war goal time har ökat. Och då är det ju nu. Vad fan, sluta köra samma policy som jag gör. Fucking copycats. Ni måste väl ha någonting intressant. Specialfokus, eller ni har också kört på samma. Är det helt enkelt att alla får samma när det inte är en player som kör? Ja, det verkar ju någon form av balanserat då faktiskt, på tanke på att det skulle bli jävligt overpowered om vi bara har vårt fina vikingimperium här och så börjar helt plötsligt enas hela Europa och vi bara sitter här. Well, this will be fun to conquer. Tell me more. Oh god, Grease Lightning ska jag fan visa er nu. 0,5 varje månad, det är ju fortfarande en förbättring. Tror ni att ni får existera i 2 nanosekunder till? Vi har väntat 3 dagar för länge. Oh my god, det är nästa månad, Pogchamp! Jag får egentligen döda någonting, jag får ju abstinens. Det är ju som kokain, heroin och crack samtidigt. Oh god, ta inte in det med spruta, goddammit. Du ska liksom inte blanda fast med flytande. Det kommer ju vara klumper. Oh god, jag fick en äcklig känsla i hela armen, goddammit. Varför ger jag mig själv sådana här tankar? Åh nej, hemskheter. Hej, nya submarines. Är det frågan, kan vi ens göra någon bättre submarine?
Eller har vi top notch quality här nu? Vi har bästa på invasion, vi skulle kunna göra bättre sånne. Vi har den bästa ubåten i hela världen. Well, would you look at that? Nu har vi också Blitzkrieg för det andra, vi basically kan köra flygplanen färdiga. Jag tänker inte producera några nya för de gamla fungerar så jävla bra. Kan vi lika gärna bli battery carrier? 496 dagar, ja det var ju inte så farligt. Det tar vi på en eftermiddag. Kan vi göra er bättre dock? Stealth. Visibility. Max speed. Varför går det minus? Alltså, det ska ju inte synas. Oh, yeah, I'm dumb. Vi har inte points för att kunna göra det. Vi kan öka någonting. Vi kan öka dig. Nu blir ju mindre max range. Goddammit. Yeah, let's just take this. Chinese shit. Start working. Goddammit. Vänta, vad, producerar vi fler ubåter? Huh, apparently we do. Då måste vi ligga längre ner här i listan. Jag trodde faktiskt att vi bara hade en enda ubåtsproduktion. Vart har du dig, din jävla... Där har vi dig. Are you sure you want to switch? Yeah. Så, sluta klag nu! Come on! Get out of here! Ja, det är bra. Jag känner mig pålitlig här igen. Vi har ju så jävla stort output. Jag menar, vi ökar ju outputen lite. Och jag menar, vi är nästan uppe i 6 där. Så vi märker ju direkt det. De här mega super vikingstridsvagnarna är ju... väldigt intressant då för att de har 118% pålitlighet. Vilket är väldigt bra. För den delen. Daily balance plus 4. Well, that's good. Så varje dag så minskar det med 4 här och vi behöver bara 18 000. Det är lugnt. Vi kommer vara färdiga ungefär 2300. Vi behöver inte oroa er. Vi får ju snart ockupera det här lilla landet. Sen slår vi ner Ryssland så hårt vi kan. Det påminner mig att vi skulle försvara Baltikum. Och det kunde vi hålla på med under tiden. Vet du vad? Du kan ställa det här för det är du som ska ta över Kaliningrad när det sen blir dags. Ja, just, du kan inte åka runt här för du är för handig. Du är inte tillräckligt smart. Titta, trossen kan använda det vokulära språkbruket ordentligt också. God fucking dammit. God dammit, jag skulle inte göra någonting. Just det, Baltikum flygplan. Det var ju det jag tänkte göra för 20 år sedan. Här ska vi klämma in 1000 plan. Här står den senaste varianten. Vi kan ju kolla jämt ifall den finns och beställa. Tydligen inte. Bra, då klämmer vi in den gamla versionen här som ingen tycker om eller bryr sig av. Ah, great, terrific. Så, du, jag vet att det här de kommer vara. Det blir 64 för mig, men det behöver vi inte bry oss om. Det är tillräckligt effektivt. Det är inte så stor loss med shoot a flight. Alltså, varför tog vi inte det här området? Whatever, du kommer bli helt förintad nu. Fan, titt vet du, så har han gått och gömt sig den här jävla Jonas Williams, what the fuck? Ja, ta bort mig helig känslan av att få slö ner folk, hoppas inte du har kärnvapen. Vi spelar lite bingo här och bara hoppas att länder inte har några jävla kärnvapen. Ni klarar fan av det här, ni vill inga jävla meser. De attackerar oss först, vi tar kapitoler det första som händer tydligen. Ja, de borde nästan surrendera på det. Förlorar fan inte brigad. De surrendrar på det, ja då är det vårt. Pogkämp! Och vi är uppe i 50% igen. Bra, då kan vi börja fabricate på ryssen. Jag är trött på det här. Han kommer inte kunna dödas den här gången. Vart vi ska använda dem... vart fan ska vi sätta ut det nu? Uganda? Ja, jag vet inte. Fan, vi sätter väl en... ja, men vi sätter den här så kan vi omringa Nigeria sen väldigt bra. Du klarar säkert av den här battleplanen. Nej, bäst du kan heta på 23 meter. Så sätter vi dig i Nigeria. Vad är det värsta som kan hända? Oh god, jag borde verkligen inte ställa den frågan. Det har alltid gått i baklås när jag ställt den frågan. Goddammit. Nu ryssjävel, är ni beredda på att få megadäng? Ultra deluxe version. Vi kan ju fabricate först, men det är bara att jag kommer save innan vi förklarar krig ifall allting kraschar. Kaliningrad, det blir säkert ett jättebra ställe. Så, det betyder att vi har påbörjat operation, gör något riktigt körkat och ångrar i grovt. It's my favorite. Du ska lämna det här regimentet för du ska hjälpa till med den här jäveln. Ni ska liksom vara två stycken filurer som åker in dit tillsammans. Så. Resten av armén dock ska sluta vara vakt här för ni ska ställa här som nummer 2. Och hjälpa till med den här invasionen ännu mer. Du kan dock sikta på komma lite högre här. Då den andra går lite lägre så ser vi till att vi får fulltäckande område. Jag tror att ni hinner faktiskt få full preparation på ett jävla halvår. Nu jävla Ryssland ska ni inte få tag i oss. Och vi kommer ihåg nu skickar ut er i Baltikum. Fucking Baltikum, here we fucking go. Försvara den här dreten nu. Så, är Dominus är det säkert. Hur ser våra vapen ut? De har producerats jättemycket. Det här är mest nere i, ja det är Afrika. Så det betyder att det här ska vara fullt försvarat i varenda jävla provins jag klickar på nu. Är det en provins som inte är försvarad nu? Då är det 3 personer som kommer få en löneförhöjning. För det är faktiskt bättre än vad jag förväntar mig.
Dårlig flygbase, men ja, det er bepansret i varenda jævla provins. Det var vel fan på turen det. Så, ni flyger dit varenda jävel, resurser räcker. Du känner dig lite svagare nu på grund av att Ryssland skickar hit soldater. På grund av att de är beredda på att vi kommer att attackera. Men nu liksom fick du kontroll över läget och vet exakt vad som kommer hända. Ni ställer er där för ni ska köra över som jävla Tokyo Drift. Rakt in, 1, 2, 3. Så, allting taget. Eller så går vi rakt in i den sidan. Oavsett vad så är de... Har de inte tillräckligt med för det tyvärr. Plockar vi Ryssland. Och troligtvis kallar vi NATO här. Jag vet inte ifall vi kan göra det ifall vi är en mine. Jo, det borde vi göra. Om de är intresserade av det. Jag skulle faktiskt vilja kalla in Kazakstan bara så att de skulle bli uppehållna. En kort, mindre stund. Medan vi gör de stora hemska planerna. Det här borde garanterat ha supplies nu när vi gjorde det. Titt, allting får ju plats. Vi skulle kunna hiva in en ännu större armé här nu. Vilket vi inte kommer göra. Dock så kan det nog vara dags att vi snart börjar öka produktionen av vapen igen. Ja, titt, vi går plus 22 stycken varje dag. Det betyder att vi uppgraderar 22 stycken varje dag. Pogchamp improved. Hur är det med de här nya stridsvagnarna? Ja, det är 7. Okej, det går jättedåligt. Men vi uppgraderar 8,6 flygplan varje dag. Vi kan till och med kolla om det finns en till sån jävla bandit vi kan klämma ut i någon sån här trevlig, hygglig flygplats. Värmland kan vi inte. Här kan vi klämma in ungefär 900 till. Ja, det är ju bättre än inget. Så vi klämmer ut 900 här. Och så är vi 100% säkra på att vi inte kommer att bli något ställe som blir sönderbombat. Åland, du räknas in i Baltikum du. Jag tror nästan att vi hjälper till i Baltikum. Eller så kommer ni... Ja, ni ser det till att få airdomnen, säger Ryssland. Så släpper vi snabbt ett par kärnvapenmissiler så de blir låga. Vi tar Sankt Petersburg. Kanske de surrenderar. Men troligtvis måste vi ta oss hela vägen till Moskva på grund av att det är ett stort land. Så vi tar en liten minigamla och gaddar de bra i planen här också. Som är lite uppgraderade också. Fuck, vi skulle behöva den här jävla ministern som ökar points på det hela tiden. Men vi har ju den här och vi har ju redan den bästa armén vi kan få. Vi skulle basically kunna uppgradera våra vikingstridsvagnar ännu mer. Jag tror att det räcker med ungefär 3000 points till. Du når hela vägen dit. Ja, det gör du perfekt. Du ska ha air dominance. Du kan till och med skjuta ner andra i vägen. Jag tror ganska säkert att du kommer få air dominance. Våra radios hjälper till och radios. Och våra torn ser till att vi absolut inte borde få något bakslag i den här jävla armén. Den här gången kommer du inte undan. Är det Putin här inne nu? Han måste ha kommit. Seriöst, han är ju snart 50%. Det kanske nog det vi får vänta. Vi måste ta Ryssland innan Putin tar Ryssland. Men tusen, det är ju Putins land. Jag vet. Därför vi måste förstöra för honom. Oh god, vilken jävla overextension. Det kommer vara 100 och alla kommer joina NATO. Troligtvis så kommer jag nog kunna klämma ut folk i NATO. Annars får vi ta ett stort jävla kalaskrig. Vi har ju allting försvarat med anti-airs. Men har vi allting med trupper? Ja, vi kan börja massproducera ifall vi behöver. Jag håller med er. Om vi ser att vi börjar vinna i Ryssland, gör vi. Om vi ser att vi börjar vinna i Ryssland så ökar vi produktionen riktigt grovt, som den var förr i tiden, och bara pumpar ut folk så det skriker om det. Hur många miljoner är vi nu under den här tiden? Vi börjar närma oss en miljard. Mycket, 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 mycket trevligt. Construction och engine. Jag tror inte vi behöver det här längre. Hur ser vi ut här? Nej, vi har ju redan klämt igenom alla fabriker och sitter bara och jobbar på anti-air. I och för sig, det är ju det enda vi jobbar på, så anti-air får det väl bli då. Men jag tänkte på att vi kommer ju bränna en massa flygplan nu, och det kan ju bli väldigt beroende av. Fast 6 stycken varje dag kommer inte göra skillnad. Jag tror faktiskt inte det. Oh god. No offensive combats. Du ska bara få se på offensiv du. Jag ska fan göra den mest rasistiska, etniskt okorrekta och brutalaste skämten ni kan vara med om. När jag attackerar det här landet. Nu ska ni fan få se på en jävla offensiv här. Kan ni... Oh my god. I can't abuse them physically, so I abuse them verbally. Yeah. Åh god, cykelbiljetter här är fan CSGO hela vägen. Jag ska fan visa er Rust 1, 2, 3. Jävla fabriker vi har kvar. Har vi på något sätt ökat det här? Vi skulle ju kunna producera mer rubber. För det är ju rubber vi har störst import av. Aluminium, ja men... Okej, aluminium och rubber. Det här producerar vi som fan av men går fortfarande lite bak. Vilket vi får leva med. Men vi får tänka på att vi tar tag i de här som vi har minst av. På tag på att vi kan förlora varenda kontrakt vi har med varenda jävel i hela världen. Och då kan det vara en idé. Det här kommer göra att vi får mer output. 10%. Ja, det kanske gör att vi till och med får ett flyg till mer om dagen. Hell, I take that fucking deal. Damn right. It's a good deal. Jag såg att det stod 4-4-4-4 där. I take that deal. I dare you. I fucking double dare you. Halvvägs är det... Om 4 dagar. Oh god. Oh, fan vad jag fick i halsen där. Oh god. Jag har blivit invaderad, det går inte lite för det här. Varför har jag en barbara där borta? Vad fan hände på det senaste mjödkalåset?
Oh god. Det är som ruiner. Vi kommer aldrig klara det. Jag vet att en dag kommer den svenska flaggan reign supreme. Alla kommer kolla på svenska flaggor och tänka, en flagga, och inte tänka något mer märkvärdigt av det. Men det kommer i alla fall vara vi som har satt upp den där, och det är det viktigaste. Sen har folk skiter i det fullständigt. Ja, det är ju en annan femma, antar jag. Frågan är om vi ens kommer använda femma på den tiden. Vi kommer ha mega inflation, vi kommer ha som yen. Jag vill köpa en kebab. Ja, det blir 73 000 yen. Eller 73 000 svenska enkronor. Jaha, ska jag betala i enkronor också. Ja, ja. Gott jävligt. Kommer ju sönder bordet och lägga pengarna på. Pokkämp. Alltså vi har ju inte... mechanized. Vi har ju den tunga stridsvagnen. Men vi kan ju inte ha lätt stridsvagnen. Vi kunde ha våra superstridsvagnen. Jävlar vad den ser ut. Men här har vi fan mega super. Terrängbil. Nej, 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 nej. Det var tydligen att den här var mycket bättre då, om den pansarvagnen. Fast den ser jävligt weird ut. Det ser ut som taget ur G-mod faktiskt. Kanske är det. Militärpolis skit vi fortfarande i. Blö. Inget intressant här i dag. Det är vapen. What the fuck ska vi börja investera i nu då? Vi kanske till och med får göra. Vi drömmer väl gång med militärpolis. 153 dagar. Så börja. Knock yourself out. Det enda jag bryr mig om är att knäcka Mistruski. Och äntligen visa att Sverige är bäst på hockey. I och för sig så har vi inget hockeylag, för de har redan skickats ner till Afrika och dött i kriget. Det var kanske därför de dog från första början, för att vi glömde utrusta dem med vapen förutom hockeyklubbor. Yeah, kind of my bad, man. Kind of my bad. But no worries. Naval production, du, jag ska fan se det. Vi har ju redan en riktigt stark flotta som handlar om det här området. Jag är ju rädd för Merkel, för det är hon som är bombgarden. Ja, du är ju inte Merkel där, men nu vet vad jag menar, det är fucking Tyskland. Oh my god, de har ju bombat sönder så jävla grovt. Det är de som verkar, de är mycket mer aggressiva än Ryssland, men det är därför de kanske har lite lättare att få tag i oss. Vi skulle ju kunna konservera de andra här också. Fan, vi drämmer på med rocket artillery. Vad är det värsta som ska hända? Vi ska ju ens inte producera det. Oj, två till som kan hjälpa till här borta. Perfekt. Kläm in dig i hamnen, så kan ni hjälpa till att ta ner Kaliningrad, för vi behöver ingen jävla konstig armé för det. Polen är inte med där längre, och ni ska fan inte göra en faction, men ni börjar flytta hit för att ni börjar inse allvaret i att jag faktiskt kommer dänga ner er. Det gör ingen skillnad om ni har 300, för goddammit, det är nästan som man skulle kunna tro att vi har 600 soldater snart. Vi kan egentligen dra in en ny policy, smörer vi ens för England längre? Nej, det har vi slutat för. Vilket är bra. Vi kommer ju aldrig kunna ändra i USA på grund av att de har så jävla med andra boostningar. Vi ska kolla i vår lilla kära provins här. San Mario. Som har en fabrik som är hela staten. Oh, det börjar närma sig. Kläm ner det här, det hade varit så fränt. Ska visa det. Och så skulle han bli vår ledare i vår faction. Den människa som blir monarkist i den där staden, så det bor två stycken alkoholister och en inföding. Där ska vår monarkist komma upp ur. Ja, we don't got no fucking achievements. What? We can't get achievement on mods. It's just an overall mod change. No. This can't be. Better call support Dogo. Oh my god, det är en månad kvar. Så fort det dyker upp att vi har det färdigt, då sparar jag den här jävla skiten. Och så smäller vi igång bomben. Oh my god, jag är så taggad. Fast nej, vi kan fortfarande bli ägda. Vi får aldrig bli ägda av Ryssland. Kom igen. Vi klämmer in mer plan som döder i Ryssland. Gör vi. Ja, vi hiver i. Här har vi fyra stycken till. Hiver i. Har vi ens bomber så här? Vi kollar det. Vi måste ju se till er. För jag vill ju bomba dem så fort som möjligt. Jag vill ha ett snabbt och effektivt krig. Vi ska inte ha något jävla långutdrag och skit här. Det ska bara pang, pang, pang vårt. I den ordningen då ska det vara. Och nu kommer musiken. Då börjar närma sig dagen. Vart fan, jag ser ju inte flygplatsen när jag gör så här. Så då, där har vi en. Det är därför det stod en armé på den. Advanced. Slut att deploya och skicka hit armén. För fan, vi kommer ju kunna bli färdiga med kriget innan vi får in flygplanen här. Vi har 15 anti-airs i det här området, vilket är väldigt nice. Jävlar vad de har bunkrat vår gräns då. Jag trodde det var vi som byggde fort, men tydligen var det Mr. Ruski. Jaha, feels Ruski, men. Bra, skjut ner allting där. Vi måste se till att vi kan släppa en bomb där. Annars är det kört om oss. Vi producerar väl mer bandvagnar. Vi har ju ingenting bättre för oss. Förutom världskriget då. Oh god. NATO! Vi ska införa fred i världen. Åh, jävla vad länder som var där. Can't guarantee other ideologies. Can't send volunteer forces.
Lower world tension with guarantees. Ja, jo, vi har ju Malaysia eller Filippinerna. Vad fan, vi fortfarande garanterar deras independence. Märkligt nog, Spanien. Det fanns ett par länder vi faktiskt skulle kunna klämma ut det. NATO kommer inte ha någonting att säga till om då när vi klämmer ner Mr. Ruski. Fast goddammit vad vi kanske kommer behöva resurser efter vi gör det här jävla kriget. Oh my god, det börjar närma sig. Vi ska klara det här. Ser det väl en dag kvar bara. Oh my god, det är 10 dagar. Det är 9 dagar kvar. Räkna ner med mig. 8 7 6! Goddammit var han tidigt dag, det tog hur lång tid? What the fuck? 5! Ja, nu är det, ja, vänta, det är ju, nu är det 5 dagar kvar. 4! 3! 2! Nej, jag tänker inte räkna längre. Jag tror att jag avslutar avsnittet här. Oh my god, oh, vad skäll jag hade fått för det hade varit helt underbart. Nu får vi döda Rysslands jävlar. Jag har nog en sparfil här som jag vet vad det heter. Save game. Så, det är så att jag kommer ihåg vad den heter. Save. Så att det blandar ihop med alla andra filer. Nu jävla Rysslands jävlar ska du få se på äkta mjöd. This means war. Bara ser det breda nu så kan vi krascha. Dopp, dopp, dobbi, dopp, dopp. Det är ni två. Attack. Attack. Det är din armé. Attack. Det är din armé. Attack. Och ni ska bara straight up springa in i Kaliningrad. Please, mother of fucking god. Okej, vi vinner varenda front i Ryssland. Snälla, inga kärnvapenbomber har smält än. De går med i kriget, det vet jag. Vi får inte kalla in några allierade, eller? Vi bara leker med tanken att vi skulle kunna kalla in någon. Call ally. They will accept. Okej, okay, så vi kan ju bråka med det, men det skulle vara roligt ifall Kazakstan bara drog sig in i det här kriget lite random. They will accept. Vänta, får jag inte call in dem? Come on, dude! Så det är bara... Vänta, jag kanske måste välja ett krig så. They will accept. Bra. Du ska vara med i kriget, för det är bara jättebra ifall du går i sönder. Snälla, har det gått i sönder någonstans än? Det är rött här, det betyder att de har väldigt mycket dominans, fast det är vi som inte har fått in våran plan än, som har börjat jobba än. De är på väg att flyga ut i försvaret, så nu har alla plan på plats. Som ni märkte han, de släpper en kärnvapenbomb, men nu är alla plan på plats här och skyddar. Och det här kommer vi bygga upp, vi ökar vår unity varje vecka. Bara de inte kan släppa några fler nu. Vem fan var det som bombade er? För det var fan inte jag. Goddammit. De kan inte bomba Sankt Petersburg nu när vi äger. Har vi tillräckligt med air dominance här? Snälla my god, säg det. De får ju inte bomba provinser vi precis tar över. Goddammit. De bombar Sankt Petersburg. Men vi förlorar ingen unity på den. Förlorar Ryssland unity på den? Oh my god, jag är så rädd för de här kärnvapnen. Faction. Vänta, har de skapat en faction nu? Other leaders, vänta, Great Britain, what the fuck, skapar de en faction bara därför jag gjorde krig? Du, oh, jävlar vet om du kallar in Great Britain, du är jag körd. Oh god, vi behöver en snabbare avslutning på det här kriget. Oh my god, this just took a bad turn. Okej, okay, vi bomber lite mer då. Du, vi släpper lite bomber på varenda jävla stad vi kan här i området, okej? Okay? Jag menar ifall det är någonting här, men det viktigaste är väl att vi släpper en bomb och de kanske surrenderar. Det är väl det viktigaste va? Ja, men vi kan ju bomba de här staderna och städerna och det lär väl vara tillräckligt mycket. Come on baby. Vi har inte tid med det. Jag antar att vi får NATO-plan eller någonting som hjälper till. Fuck! Det är det världskrig och vi redan tog en kärnvapenbomb där, men förhoppningsvis så får vi dem att kapitulera. Okej, vi är ett världskrig. Det betyder att vi kallar in våra världsliga andra delar så får de fan bomba sönder sig själv. USA, jag behöver din hjälp. Nu är det världskrig. Of course, trasan att vi hjälper dig. Nu jävlar ska det bombas här. Det värsta är att det var de här länderna jag gjorde fucking monarkistiska. Och nu går de och backstabber mig. Ja, oh, whatever. Det kan ju inte vara för många. Vi har ju då Polen vi kommer att vara lite skrajer för. Vi kallar in varenda jävla land i den här. Call allies. Jag redan kallar dem här, men vi kallar dem 2 gånger. Jag kallar in varenda jävel jag behöver i krig ifall jag måste. Italien kan säkert hjälpa mig jättemycket. Ni hjälper till i kriget också. Spanien, ni kan klämma ner Frankrike där. Nu jävlar ska ni få se och börja bråka med mig här va. Ska ni ha världskrig, då ger jag er fan världskrig också. Du, jag tar in Turkiet här också. Här är vi fan inte rädda för något jävla krig inte. Rumänien, alltihop in med er. Varför är inte Ukraina med i något? Grekland, ni ska in.
Varenda jävel! Varför gör jag inte bara det här viset? Call all allies, så! Nu jävla ska ni se ifall ni skulle kaxa er och gå med en jävla monarkist-faction! När jag är monarkisten här! Jag ska förgöra er allihopa! Ingen ska jag överleva det här. Ryssland måste väl ge upp. Ni kan väl inte ha med Unity efter den där bombningen. Jo, ni har lite Unity kvar. Och då ska ni fan få ett par bomber till också. Se fan, koxen ni kommer vara när ni inte har något land kvar. Det värsta är att ni bombar ju St. Petersburg. Fast jag tror att det var vår allierad som bombade där. Innan vi kom fram. Släpp bombra. Visa dem vad vi går för. Joina NATO ni. Ni ska se hur mycket det kommer fungera för er. Jag kan bomba mycket mer än vad ni kan göra. Oj! Så är det pande, Ryssland! Vem kunde ha trott? 10% Unity! Och du tror inte att vi kommer kunna göra 10% damage? Vi har tagit fåtal provinser, vi är redan på väg att ta hela landet. Kläm ner de här jävla... God fucking damn it! Feels bad, man! We can never conquer the world! I guess we'll just have to cry. Feels bad, man. Trots att jag fixar det här. Men jag tror inte ens att det är kärnvapna längre. Feels bad, men... Det var en sorgset slut. Men Trasan kommer att göra en comeback. Trasan kommer att komma in med ett nytt land. Och Trasan kommer att visa vad Sverige går för. Till slut. Till nästa gång. Hej då. Nej, just det. Tack och hej. Ja, just det. Det var ju det jag skulle säga. Tja då.